Det jag har i handen nu är Ryter 2. Är det där? Du glimmar ju som Guld! Verkligen inte meningen att skrämma dig. Skrämma mig? Jag blev inte rädd. Jag tappade bara balansen. Jag har hittat guld. Shh, du får inte berätta för någon. Jag måste börja leta. Jag kommer att bli rik. Jag har hittat guld. Tala är silver, att tiga är. Jag ska inte tala ur skägget, jag ska vara tyst som en mur. Från mig får ni inte ett endaste pip, jag är tyst som en mus. Jag tiger som tiger, jag håller ord och håller mun. Det jag vet är min hemlighet, så är det. Var tyst, silencium. Skulle jag, Krampus, tala om att jag hittat guld. Mina läppar har blixtlås, min mun är stum. Diskretare man kan inte fås, tror ni jag är dum. Jag säger inte ett endaste knyst, under tortyr håller jag tyst. Ingen ska få veta vad jag vet, det är min hemlighet. Var tyst, silencium. Skulle jag, Krampus, tala om att jag hittat guld? Här var det minsann fart och fläkt. Inte alls. Jag tänkte bara förbereda vårens trädgårdsarbete. Jaha, det var till att vara tidigt ute. Tänka på vårbruket mitt i december. Ja, men med det här mildvädret så är det väl för all del inte så underligt. Guld. Vad sa du? God dag. Jag sa god dag. Ja, naturligtvis. God dag, Krampus. Krampus, jag tänkte... Jag har inte tid. Guld. Krampus, mår du riktigt bra? Jag mår alldeles utmärkt. Alldeles strålande, gnistrande, skimrande mår jag. Jaha, då så. Eftersom du mår så strålande,
Bra, så kanske vi skulle kunna gå igenom en del saker nu medan det fortfarande är morgon. Morgonstund har guld i mun. Jag sa inte guld. Hur är det egentligen, Krampus? Ha? Mår du riktigt bra? Du ser lite svettig ut. Det är hemskt varmt och jag har inte hittat någonting som kan göra mig olycklig. Och jag vet att de rika oftast är olyckliga. Morgonstund har guld. Jag är ingen lyckans guldgosse, för jag har inte hittat någonting som jag inte vill dela med mig. Krampus? Jag är inte girig, jag är grinig. Aha! Nej. Guld. Aha! Nej. Guld. Mycket ovanlig form av feber, Krampus, men inte desto mindre farlig. Det var som jag trodde, du lider av guldfeber, Krampus. Ja, du har rätt. Jag har hittat guld. Var då? Guldfeber. Mycket farlig sak. Ja, kan leda till stor olycka och tragik. Jag ser mycket allvarligt på det här. Du tänkte inte berätta någonting för mig. Nej, du tänkte behålla allt guld för dig själv. Gunstig herrn tänkte ge sig ut och leta efter skatten själv. Milda makter. Nu är ju du som... Ja. Guld. Jag är inte sådan. Har aldrig varit, kommer sällan att bli. Hur ofta hostar hackspetten? Nej, det var det dummaste jag hört. Jag är inte intresserad. Vad underbara, skimrande, sagolika, fabulösa skatter. Ja, kanske något, en liten släng av guldsot kanske, men definitivt inte feber. Vi ska hitta skatten. Kapernaums skatter. Den som lyser, han ska brinna. Den som söker, han ska finna. Vad gör du? Vad jag gör? Skulle jag ha gjort något? Varför stoppar du i fickan? Någonstans ska jag väl stoppa den. Ska du? Ska jag? Ja, jag vill ju inte påstå, men det var ju jag som hittade det. Ja. Jo, det var det. Menar du att... Ja, inte av någon slags särskild anledning, men borde inte ligga i min ficka? I din? Ja, jo, borde... Ja, kanske. Det måste vara magiskt guld. Ja, säkerligen. Guld med en förbannelse över sig. Du kanske får påhälsning av Sirius spöke. Varför då? Därför att det är du som har hans guld. Men det är ju bara ett litet guldkorn. Ja, visserligen. Vi får hoppas att det är så han ser på det hela. Ja, men jag är inte giro. Jag tror inte på spöken. Du ser ut som du just har sett det. Nähä! Jo. Vad håller ni två på med egentligen? Ja, tror jag inte att lösningen på problemet just har dykt upp. Vad ska jag göra med det här? Du ska behålla den. Eller rättare sagt, förvara den. Kan väl göra om det är det ni vill så. Vem är den svarte ryttaren som är på väg mot Kapernaum? Är det guldet han är ute efter? Eller Amanda? Imorgon kanske vi får ett svar.